Välkomna upptäckare och omniplanetariska resenärer. Håll för näsan när vi går ner för landning på Sländans planet Lepidoptera. Åh, den mest illaluktande bebodda planeten i Vintergatan. Dess avancerade ekosystem möjliggör för flera varianter av samma art att medverka till mångfalden. Här lever man i harmoni tack vare det hängivna arbete som alla varelser lägger på att trygga att allt liv fortsätter att frodas. Vilket ibland betyder att hålla koll på de vildaste odjuren så att de inte skadar de tama. Att spotta slem och gossa giftgas är några sätt för lepidopterarerna att stoppa en anfallande stinkmask, eller två, eller tre. Men från askan av denna gigantiska larv strålar ljuset från larvstadiets stinkande vagga. Så när de kläcks ger liv åt ännu fler lepidopteraner. Detta synkroniserade kretslopp fortsätter, även om livet här är mer illaluktande än vanligt. Vi får hoppas att vår nästa destination doftar som en rosenrabatt. Vidare! Klicka på play-knappen för att spela roliga Cartoon Network-spel på vår hemsida.